På mig, på mig. Som ni kanske märker. Ja, men jag har downat den. De hoppar ner. Yes, kom. Hej. Hej. Kom till mig en gång till och säg att det inte kommer gå. Jag har loadat först. Exakt, exakt. You're gonna sit there and do something? You sit down and shoot your fucking mouth. Gas is closing in, relocating the safe zone. Ja, ska vi försöka hålla loadout eller? Vi kan ta den här tuben här.